står jag här vid Bastion Carolus västra flank tillsammans med Claes Pettersson som håller i utgrävningar här på Jönköpings slott. Vi står alltså inne i en av kanonrummen, en av embrasyrerna i den västra flanken. Här står kanoner som skulle skjuta parallellt med slottsmurarna för att hålla undan eventuella fiender som har kommit ner i vallgraven. Ja, för utanför här så har det varit en vallgrav och nu är det ju mycket vatten här ute, men vallgraven var inte vattenfylld på den Nej, tiden det begav sig. Det var en torrgrav. Ja. Så om fienden hade lyckats ta sig ända fram hit så var det de här portarna som användes för att skjuta eld så att säga mot de anfallande. Ja, mot soldater som skulle komma här med sprängämne eller enterstegar. Och sen har man ju också en bit bortanför oss här vad som kallas för en utfallsport där garnisonens soldater själva ska kunna springa ut och ska kunna ha närstrid ner i vallgravarna. Ifall några soldater hade överlevt här nere i vallgraven i den här skrotstormen då när kanonerna sköt spik och järnskrot över dem. Här ser vi utfallsporten då. Ja. Men det intressanta här nere är egentligen att titta på hur illa den här delen av fästningen är byggd. Och det är en stor överraskning för oss som började gräva ut den. Vi hade förväntat oss solida, tjocka murar. Men istället så har vi murar här nere som inte mycket tjockare då än murarna i ett vanligt husgrund. Och de här murarna skulle kunna stå emot artilleri vid en belägring. Då ska de framförallt vara tjocka, men de ska också vara solida. Och de här murarna är inte solida. Det är snarare ett skal som man då har fyllt med diverse rivningsmassor, med tegelskrot, bitar av gammalt murbruk och till och med jord som man har hällt ner. Så att de här murarna hade vid beskjutning rasat förmodligen efter några få skott. Det är byggfusk egentligen. Av någon anledning som man gjort det här hantverket riktigt uselt. Vi kan se här bakom mig hur muren har byggts av återanvänt dåligt tegel och hur man bara har fyllt på med löst liggande stenblock och som man kladdat bruk över det hela så det inte har synts hur illa det har varit gjort. Och vi vet ju att 1612 så stod faktiskt dansken som på 1600-talet var Sveriges så kallade arvfiende. Stod en bit alldeles utanför stan här i Jönköping. Ja. Och det var väl kanske tur för svenskarna här då att danskarna inte synade bluffen, för de bestämde ju att det inte var värt att belägra Jönköpings slott, att de inte hade tillräckligt med artilleri och så vidare. Ja, man fick inte de förstärkningar som man hade hoppats få, så därför avbröt man belägringen efter bara 3 dagar. Men jag kan tänka mig att kung Kristian den fjärde hade varit villig att betala en hel del för upplysningen om att Jönköpings slott i stora delar var ett fuskbygge.